Bana kulağın yanbedat. Kulağın fett. Så nu har jag kommit hit för några timmar senare. Och klockan är typ 23.06 typ. Så vi ska hoppa ner i säng nu. Eller vad nu klockan är. Vi har kollat på Idol och haft det jättemysigt. Men jag har inte haft tid att vlogga. Alltså typ så. Så att jag har känt att det har inte varit någon idé. Men... helt enkelt, så nu står jag bara med min stora syster, eller min stora syster, min lilla syster. Och bara någon. Ja, vi ska typ kolla nu. Jag tänker att jag slutar filma när hon kommer i så fall. Men i alla fall. Så, men så här mysigt håller det. Här ska jag sova i natt. Awesome. Det blir... jättebra. Vi har pannkaka till middag, ketchup och sen får vi macka till lunch. Jag hade inte fått någonting då, för jag tycker inte att det är... Alltså, jag ville bara umgås lite med familjen och så. Så, ja. Yeah. Alltså, jag skulle kunna visa mig walking closet, alltså. Så mycket. Tapeterna är så fina. Så att, ja. Yeah. Sen ser det ut. Så nu ska vi typ natta oss. Eller vi ska upp sova. Som sagt. Men de har ju det nya huset nu. Så, ja. Så det är därför. Vi står här helt enkelt. De vill inte vara med på filmen. Men därför filmar jag inte just dem. Men ja, vi har liksom inte gjort något speciellt. Så jag tycker inte att det är värt att filma. Men jag vet inte om att liksom filma mamma lite nu. Så, get started.